Och så hörde jag talas om Eva och Sabina. Det var ett begrepp i Småland på den tiden, ska ni veta, på 70-talet. Eva och Sabina. Och de hördes i radio och de spelade i Skåne och de spelade in skivor. Och jag tror till och med de var på tv. Eva och Sabina. Ja, den som ändå fick spela med dem, tänkte jag. Och de bodde i Småland. Jönköping, eller några räknat några Hammar, kan man säga. Ja, åren gick och till slut så fick jag äntligen träffa Eva och Sabina. Nu ska Eva och Sabina, som alltså är bygdens döttrar, får man lov att säga. De är uppvuxna här i Norra Hammar och det är bara ett stenkast här från berget. Så välkomna Eva och Sabina! Det är jättekul!